Och så säger jag välkommen tillbaks, Ingrid. Nu ska vi se, som du hörs. Jag hörs, vad bra. Jag hörs. Och jag tycker att ni ska ta upp era telefoner nu, för ni ska få svara på massa saker. Ni får massa, ja men precis, vad tar du med dig från dagen? Och då, Ingrid, vad tar du med dig idag? Ja, men jag tycker att det är jätteintressant. Inför förberedelse för den här vårkonferensen så tänkte jag på att efterfrågan på vad vår tillsyn leder till, vilka verktyg vi har, vilka metoder och modeller vi använder, tycker jag har blivit mer påtagligt på ett sätt som jag inte har sett tidigare. Vi har ett uppdrag i vårt regleringsbrev nu att redovisa mer hur vi jobbar med vår tillsyn, vilka analyser vi gör. Jag vet att andra myndigheter har det också. Och det är någonting nytt. Jag tycker det är bra, men det är också en utmaning, för det är inte alltid vi ser effekterna direkt utifrån vilka insatser vi gör. Alltså, tillsyn är ett svårnavigerat område, och jag tycker det är mycket av det som har sagts idag belyser lite det, ansvarsfrågan. Vem är ytterst ansvar? Och att ha modet att pröva olika metoder och modeller har jag fått med mig här. Det som funkar för FMI kanske inte funkar för mig, men vi måste ändå våga pröva olika sätt att göra tillsynen på. Det tycker jag är jätteintressant. Och just det här med expertrollen, förtroendet för myndigheten, försvara våra demokratiska värderingar, där vi har en jättecentral roll att bibehålla förtroendet, samtidigt som vi också måste våga ompröva det regelverk vi har att tillsyna mot. Så att jag får jättemycket tankar kring dagens program. Jag tycker det är jätteintressant. Ja, men jätteroligt. Vi kan ju se inspiration, samtalen, erfarenhetsutbyte. Det var ju precis det vi var ute efter, så det var ju fantastiskt. Nya kollegor, kan inte läsa längre. Toppen konferens, vad härligt. Diskussioner, perspektiv, bredd, möte med andra, AI, nya perspektiv. Är det något du tänker på? Något som du vill ta med dig? Ja, men jag tror liksom just forskningskunskapen, att vi också har väldigt mycket liknande utmaningar, även om våra regler kan ju skilja sig väldigt mycket åt. Men just att det är faktabaserat och att vi just står för den här expertkompetensen. I alla fall inom vårt område finns det massor med experter där ute som uttalar sig om en det ena och en det andra. Och det som Emma sa, utmaningen är när ska vi kliva in, när ska vi inte kliva in och så. Så att det där tycker jag är jätteviktigt, att vi står för någonting också som är viktigt för samhället. Där Precis. Har vi en viktig roll. Och våga stå för och välja då vilka strider ska vi ta. Och nu kommer det är lite utvärdering här också. Så skriv in om du har några synpunkter på dagen. Så vet jag inte. Tack, säger jag där. Se till om det är någonting, för lite kaffe eller vad det nu kan vara för någonting. Och sen ge gärna input för kommande konferenser, eller hur, Ingrid? Absolut, vi tar alltid emot input från er sida, vad vi kan förbättra eller vilka teman vi kan ha framöver. Och ni som är jätteintresserade och har ett aktivt medverkan i styrgruppen är välkomna också att kontakta mig. Vi behöver alla krafter vi kan få i styrgruppen också. Precis, det är lite rekrytering här nu, så hör av er till Ingrid. Det är jättespännande har det varit verkligen att få följa med på den här. Har du någon sån här överraskning som du har fått under dagen? Oj, överraskning. Nej, men jag tycker det här med AI, alltså jag bara jämför med förra året, då var AI ändå ett ämne som vi inte visste riktigt lika. Alltså, nu är AI här, så jag tycker Skatteverkets arbete tycker jag är jätteintressant. Samtidigt, även där har vi en roll som myndighet att stå för kontrollen av själva modellen och också kontrollen av datan. Alltså, vi har ansvaret tycker jag är stort, och mycket ligger på oss faktiskt. Så att det var ingen överraskning, men alltså att det har gått så fort med AI, det hade jag nog inte tänkt mig. Men det är här för att stanna. Ja, det är verkligen, jag håller med dig. Och vi skulle säga också att Erik Slott, när ni liksom gick in och anmälde er, så skulle han vara med. Men han har tyvärr fått förhinder, skulle jag säga. Tack så jättemycket för att jag har fått stå här och få lyssna på alla er och ställa massa frågor, och att ni liksom har fått gått runt och tjuvlyssnat på er också när ni har grupparbetat. Det har varit jättespännande. Så tack så jättemycket. Och fortsätt mingla, ska vi säga. Vi ska mingla, men innan vi minglar så vill jag tacka dig, Agnes. Tack så jättemycket. Moderatorsjobbet idag. Vi har gjort det med den äran.
Sen vill jag också att vi riktar ett stort tack till arbetsgruppen som har faktiskt jobbat med det här programmet. Och vi har Barbro där längst bort. Vi har Fredrik, vi har Björn, vi har Thomas och vi har Mikael som har stått för och jobbat hårt med dagens program. Och jag tycker de förtjänar en applåd för det. Ja. Stort tack! Och så är det lite mingel nu, ja. Om vi går tror jag, på vänster sida där vi tog lunchen. Precis, så fortsätt att prata med varandra och dela och LinkedIn och allt vad man gör. Tack så mycket!